Vi ska ha en till som ställer upp. Kan vi ta en bild på personen här nere? Är det någon som är vid? Hej gubbe! Hej! Ja, det är jättebra. Är det du på? Jag tänker, jag har en moped. Vi kan komma lite närmare ställe här. Kom hit! Är det ingen som vågar vara med? Jag! Ja, det har vi då. Vi får hoppa in. Jag vågar! Kolla, kolla! Hörru, en som vågar! Jaha, hur stor är det? Okej, så vi tar en här. Vill ni stå tillsammans? Okej, okay, men då får ni stå ihop. Ställ er tillsammans. Hej Lisette, välkommen. Och att jag går till dig bara, det har en speciell mening. Vad är du för en, eller vad gör du? Nej, jag följer med och åker med. Du är Elios flickvän? Ja. Jajamän, det här är Elios tjej. Jag applåderar henne och hon ställer upp. Och ni ska få se om en liten stund vad den här tjejen kan. Det är hårresande, kan jag tala om för er. Lisette, applåd. Elios Gröndahl. Vi sover på bankdagar. Kom igen då, kör då. Jag ska pausa där lite. Åh fy fan, vad är det? Han tog pantburken. Han är en fantastisk kille. Han är inte utav denna världen. Och det här är ju snabba och körkortsprov. Det här är framtiden körkortsprov. Då får ni körkort på en gång om ni gör av det. Tack ska ni ha. Fråga mig! Jag vill prata i micken! Kom hit så kan jag prata i mikrofonen! Du var inte rädd? Kom hit så kan jag prata i mikrofonen! Nej, det är bra. Tack för hjälpen! Ja, nu ska Elliot och flickvännen ut och åka. Och då går det till på det här sättet. Jag tycker det är rätt knasigt sätt att gå ut och göra som de vill. Jag har också en moped! Och nu kommer tittarna nu på det. Kolla, kolla, kolla. Här nära har jag jobbat. Jag har en moped. Det är en tjej åkande på tanken. Att det är bra gjort alltså. Och det roliga med det är att han sanderar gränserna. Han satte ner en fot där och mera skitsur. Men han klarar ju det.